välkomna alla lyssnare. Kul att ni lyssnar. Och idag är det dagen innan midsommar. Och det är lite speciellt. Vi har för första gången någonsin i Taves och Kjells podcast, inte bara Taves med, utan också en gäst. Det är en av Sveriges, om inte Sveriges kändaste ståuppkomiker, Magnus Bettner som är med oss. Hej, hej. Tjö. Hur är läget? Det är bara bra. Fan, det är grymt kul att du kommer och hälsa på här i våran podd. Ja, det är inga problem. Jag hade ledigt idag så det passar perfekt. Men är du i Sverige nu eller var är du och glider? Nej, jag är i Dublin. Åh, oh, shit. Åh, där har jag varit. Fin stad, eller hur? Ja, det är en grym stad. Det är en av mina favoritstäder faktiskt att bara hänga i. Rolig att jobba i också. Det är bra publik. De fattar. Men är de inte väldigt fulla alltså? Eller? Nej, alltså de är bra på att festa, men stand-up-publiken brukar vara ganska städad faktiskt. Så det brukar vara väldigt bra. Men du är ju lite så, ska man kalla det, att du diskuterar ganska, eller pratar om ganska känsliga ämnen. Är det lite svårt att göra det med irländare som är ganska så här bestämda i sin sak? Ja, fast ofta kan det vara tvärtom. Alltså i USA var det skitsvårt. Där var det ingen som kunde tänka överhuvudtaget som gick på stand-up. Men här verkar de liksom vara... Och även i andra länder jag har varit, så här, i Östeuropa och sådär, där de har lite mer, där det är lite känsligt på riktigt, där de faktiskt är religiösa och där det är en massa bök med olika grejer, där tar de det faktiskt på ett annat sätt. Så det är faktiskt ännu roligare att göra det där, tycker jag. Mm-hmm. Men är ni båda, var är det fint där? Jag har hört att det är ett, vad ska man säga, vackert ö eller vad det är. Ja, det är, Irland är väldigt fint. God öl. Ja, det är... Ja, mycket bra Guinness. Ja, faktiskt. Har du varit på bryggeriet? Väl... Ja, jag har varit där ett par gånger faktiskt. gått deras rundtur och provsmakat lite Guinness. Det är ju ett måste när man är i Dublin. Definitivt. Vi kan ju rekommendera för lyssnare att vill man åka någonstans och dricka öl så är det ett bra ställe. Ja. Vad har du gjort i övrigt i veckan då? Vi brukar ju köra någon sorts veckokoll. Så vad är det för dag nu? Det är torsdag idag. Ja, exakt. Vad har jag gjort? Jag har varit i Dublin, gjort ett gig, sen uppe i Belfast och gjort ett gig där. Och sen tillbaka till Dublin och jobbade där igår. Och sen är det väl, det är väl det jag har hunnit den här veckan. Mm. Kjell, du då? Det kom lite kompisar från Piteå där jag pluggar. Och vi var ute i Göteborg och igår var vi och såg Flogging Molly. Så det har jag ungefär gjort. Du då, Tapes? Det har ju varit Dreamhack för hela slanten den här helgen. Så jag kom hem på tisdag typ så 11:30. Och det tog, alltså jag insett att det tog ganska mycket på krafterna. Så de andra dagarna har bara varit degning sen jag kom hem. Nu är jag ju hemma i mamma och pappas hus och är kattvakt medan de är på semester. Så att, jag är inte världens mest spännande tillvaro just nu, kan man säga. Men jag älskar katter så att det är bra. Ja, jag tänkte att vi ska snacka lite midsommar med dig, Magnus. Vad tycker du om fenomenet midsommar? Alltså jag är ganska skeptisk till alla såna här helgdagar när alla måste festa bara för att det är en viss dag. Gud, vad skönt att höra. Jag festar hellre på en vanlig tisdag för att jag känner för det liksom. Mm. Så att jag har inte varit så pigg på att fira midsommar de senaste åren faktiskt. Alltså det är alltid så här överskattad helg. Alltså jag vet, det roligaste som har hänt på midsommar för mig någonsin, det var när jag cyklade hem från typ så här fest när jag kanske var 18 från midsommar och såg en huggorm ligga på vägen. Och jag fotade med typ min asdåliga så här mobiltelefon då, och det, den bilden är fortfarande kvar. Det är det roligaste som har hänt på en midsommarkväll för mig. Jag fan, vad är det här för jävla typ däck, eller du vet såhär, gummi såg ut som så. Jag tänkte köra över den först, eller köra över det. Så bara, vad fan, den rör ju på sig typ, såhär, så vejde jag. Och så då stannade jag typ bara såhär asimpad. Jag tror aldrig jag hade sett en huggorm innan det, spännande. Tobias och så. Men när du var liten, Magnus, firade ni en sån här traditionella midsommar, alltså så här dans runt stången? Ja, väldigt mycket dans runt stången och sånt. Men mina föräldrar, de är ju frireligiösa och de var ju nykterister när jag växte upp. Så att det var ju ganska långt ifrån en traditionell svensk midsommar, skulle man kunna säga.
Det var inte snapsvis eller sånt. Alltså. Nej, precis. Ingenting sånt. Men det har man väl tagit igen senare i och för sig. Men det var väldigt lite av det. Men vi hade så här mysiga familjehelger liksom, på midsommar. Men även då så tyckte jag det var lite så överskattat. Och så regnar det ju alltid. Är det en helg man vet att det alltid är pissväder så är det ju midsommarhelgen. Mm. Varenda år är det ju likadant. Och alla ska ändå ut på landet och nu ska vi grilla och vi ska sitta ute. Och så det funkar ju aldrig liksom. Alltså jag har en skräckminne när min mamma är från Arjeplog uppe i Lappland, vad ska kalla det där. Och vi har varit fyra några midsommar där och det är alltid så jävligt mycket mygg alltså. Jag vet alltså, de gångerna jag har varit där så har jag haft så här, jag har ju typ varit en stor jävla böld av myggbett. Men nu när jag blir biten av mygg så kliar jag inte längre, det är ett positivt. Blivit immun. Jag såg på Aftonbladet att de i år ska köra en väderrapportering timme för timme så man kan planera sitt midsommarfirande. Sånt är ju fruktansvärt löjligt. Att folk ska sitta och vänta. Nyhetstorka kallas det väl det? Ja, men det är ju desperata behov att skaffa läsare alltså. Men vad ska du göra i år på midsommar? Ska du vara kvar i Dublin? Ja, jag jobbar i Dublin imorgon så jag tror att vi tar en liten sillunch kanske, jag och min flickvän. Och sen blir det jobb. På kvällen. Mm. Okej. Okay. Jag undrar lite, är du ganska stor i utomlands eller? Är du det? Nej. Nej, det kan man inte påstå. Alltså jag gjorde ju den här Edinburgh festivalen som är största comedy festivalen i Europa förra året och det gick jävligt bra. Det var fullsatt och bra recensioner och så där. Så då har det rullat på från det liksom. Så jag har fått ganska mycket förfrågningar från klubbar och så där. Så att på klubbscenen så är jag ganska känd bland andra komiker och bokare och sådär. Men jag har liksom ingen egen publik och drar liksom inga... De städer där det bor mycket svenskar, då drar jag dit lite svenskar. Men annars så är det ganska få som känner till mig, skulle jag tro. Mm. Okej, okay. Är det ett mål har att bli stor utomlands eller? Nej, det är det inte. Jag gör det bara för att utmana mig själv och tycka att det är lite jobbigt igen. Liksom. Var nervös och... Tycker att livet är pest. För att i Sverige så är det så... Alltså det är ju jättelyxigt att dra massa folk. Men det blir en annan grej när man redan... Alla som sitter där har betalt massa pengar och gillar mig från början i stort sett. Och då blir det en annan känsla liksom. Än som när man började och ingen visste vem man var och tyckte, vem fan är det här? Liksom, vi kom ju hit för att se någon annan oftast. Och jag saknar den där känslan lite av att man måste vinna över publiken för att kunna göra någonting först. Och det är ju svårt att hitta det i Sverige nu för tiden för mig. Så då blev det så att jag började köra på engelska igen efter ett ganska långt uppehåll. Och sen har det bara rullat på liksom. Så det är något jag gör bara för att det är kul och spännande för mig. Alltså det är grymt kul att höra att det finns en så här... Att ofta, många svenskar känns som har varit i rampljuset länge blir så här bekväma på något sätt. Det är lite skönt att höra att det är... Att någon som utmanar sig själv, exakt. Ja, men jag känner det själv att jag skulle inte tycka att det var kul om jag inte hittade på nya grejer. Och så här, även om jag alltid skriver nytt material och åker på nya turnéer och sådär, så blir det ändå lite samma sak. Så det är kul att göra. Ibland får man göra något tv-program som är roligt, som när vi gjorde det här I ditt ansikte som gick på femman. Mm. Men det är svårt att hitta nya grejer som gör att man blir nervös. Och då blev engelska blev liksom ett logiskt steg. För du har varit över och försökt i USA eller? Ja, jag bodde i New York några månader för, vad är det, 2 år sedan. Det var väl så jag liksom började om att köra på engelska. Jag hade gjort det redan 98, 99 var jag över ganska mycket i England och körde. Men sen började det liksom rulla på hemma och så hade jag inte tid och råd att åka över. Så det låg på is ganska länge. Men sen ville jag liksom börja om och då flyttade vi till New York några månader och körde där. Alltså, jag har en fråga som jag alltid tänkt, nu ringer fan. Skit, det är säkert, det är min kille som redigerar musikvideon som vill ha tag i mig. Men skitsamma, alltså jag har ju tyckt att stå upp komiker, alltså det är så jävla underhållande och bra så här. Men alltså, hur ser alltså din tankeprocess, eller hur kommer du på ett skämt alltså? För jag tänker alltid så här, det är ändå, måste ju vara jävligt olika för alla. Ja, det finns nog ett sätt för varje komiker skulle jag tro. För mig är det väldigt olika. Ibland är det så att man måste skriva någonting som till något speciellt liksom. Som när jag har gjort mitt radioprogram på Bandit, då vet man att man måste fylla ett visst antal minuter. Så då tänker man ju ganska ordentligt på vad man ska säga sådär.
Men sen annars improviserar jag fram det mesta. Jag läser mycket och sen tar jag upp en idé på scen och sen får man se vad som händer. Ofta händer ingenting första dagen och andra dagen kanske det drar iväg åt ett annat håll och sen framåt tredje, fjärde gången så har man kommit på något som funkar liksom. Vet du, det var ju så kul när vi lyssnade på, eller hörde din podcast när du sa att det var C-spelare. Så jag måste Ja. nästan fråga, jag vet inte, det lät som att du inte spelar så mycket. Nej, Gamer då ingenting. överhuvudtaget eller? Nej, ingenting. Alltså, jag spelade lite grann för, vad kan det vara, 6, 7, 8 år sedan. Lite så här Age of Empires och lite sådana typer av spel. Och ännu tidigare, när jag gick i gymnasiet, då var det sådana här äventyrsspel som var så här halvt textbaserade till och med. Ja, just det. Så här Heroes Quest och sådana där grejer. Så på den tiden då kunde man ju sitta upp hela nätterna och hålla på, men sen har jag liksom inte hängt med alls i utvecklingen och jag har inte haft tid liksom. Ja, för att komma tillbaka lite till ditt komikeryrke, vad var det för så här inspirationer och idoler, om man säger så? Jag har väl inte så många idoler egentligen. Jag tycker de flesta är ganska dåliga. Men det finns några lysande undantag. En norsk komiker som heter Dag Sørås, som är en bra kompis med mig också. Han är fruktansvärt vass. Och det är en sån här som man hela tiden blir hetsad. När man ser honom så tänker man, fan jag måste skärpa mig nu alltså. Jag måste bli bättre. Doug Stanhope är en annan sån. Som jag i och för sig, jag har inte sett nästan något av hans på nätet eller DVD-er. Men jag har sett honom live ett par gånger och jobbade med honom för något år sedan. Han är också fruktansvärt bra. Alltså, så här, produktiv, stenhård och smart. Och det är den typen av komiker som jag gillar. Sen av de andra stora namnen som jag har sett live så är det väl egentligen inte så jättemånga. Louis Black var jävligt vass. Honom hade jag inte sett alls innan jag jobbade med honom i Stockholm för 2 år sedan kanske. Han var jävligt vass faktiskt. Och sen är det de flesta andra av mina hjältar, de är döda. Det är Lenny Bruce och Bill Hicks och George Carlin. Den Ja, fåran. Bill Hicks ja. Ja, många, jag hörde en debatt om att han inte, att folk inte tycker om att kalla honom ståuppkomiker, de kallar honom satiriker istället. För att han Ja. var, det får man väl ta. Men jag gillar också Bill Hicks och Stanhope, alltså de är riktiga bra Ja, jag skulle nästan killar. säga att Stanhope är faktiskt ännu bättre än Hicks. Sen har jag inte sett så mycket material av Stanhope som jag har sett av Hicks, men av det jag har sett så skulle jag nog säga att Stanhope är ännu vassare. Och det är bra jobbat. Ja, det är det. Vad heter det? Alldeles nyss så var det någon som postade på min Facebook-wall en artikel som var i Piteå-tidningen där det stod, de rankade olika singelstäder. Jag tänkte vi skulle avsluta och prata med dig om den. Och då kom det är alltså så att Piteå kommer på tredje plats för svenska singeltjejer att hitta killar alltså. Jag tycker det var Så. galet, galet roligt för att jag har ju inte hittat så många Nej, jag singeltjejer i tänkte precis Piteå om man säger säga så. det. Den statistiken tror inte jag stämmer, för vi har ju aldrig träffat dem. Men det var undersökningen gjord av Piteå-tidningen eller var det? Nej, SIFO. Ja. Och datingsajten e-kontakt. Men jag undrar, alltså problemet är, hur många är det som har svarat på den här enkäten egentligen? Det får man ju aldrig se. Det kanske är fem och en är från Piteå. Ja, Ja. exakt. Men 13% alltså. Vilken stad är störst? Är det Stockholm eller? Tylösand, eller Halmstad då alltså. Det är ju sommaren 2011 vart man ska gå och hitta Ja, men singelkillar. är det inte, alltså jag har aldrig varit i Piteå på sommaren, men är det inte Pite havsbad och sånt där de tänker på då? Alltså, Jo. Pite havsbad är ju ingenting jämfört. Alltså, det är inte direkt, det är inte, som jag ser det så är det inte direkt Jersey Shore som är Pite havsbad om man säger så. Nej. Även om jag har en liten programidé sen när att man ska göra parodi på Pite havsbad och göra det som Jersey Shore. Alltså, Snooki kommer in och bara I'm in Pite havsbad, bitch. Så att, men jag tyckte det är ganska spännande för att det kommer ju ändå, man får kanske skulle gå ut och kolla lite noggrannare nu i Piteå när man väl har fått den här informationen. Ja, det kanske kommer strömma singeltjejer till Piteå nu tack vare den här Ja. undersökningen. Ja. Ja, exakt. Liksom sponsrad av Piteås Det är mycket möjligt helt enkelt. turistbyrå. Risken finns ju att alla andra killar läser den här artikeln och går ut på krogen istället och tar de få det finns och så går man hem själv som vanligt. Ja, eller så blir det så här gay-huvudstad till slut. Ja, vad Skulle jag tycka var roligt. roligt. Jag tycker det är så oerhört roligt när man träffar homosexuella på krogen.
De är Ja. så sköna. Varför är det speciellt roligt? Ja, men de är så trygga i Förklara. sig själv och de är så utvecklade som människor att de har kommit till en punkt där de inser att så här är jag, gillar det eller inte. Det är jag Ja. beundrar. Fast det är inte de flesta människor som har nått över en viss ålder är väl så egentligen. Ja, Det är väl inte nej. så många som är 18 år som är kanske så här bara, här är jag. Det är väl om man är kanske över 25 kanske man är Ja. så, tycker jag. Jag vet inte, det är min spontana tanke. Tveksamt. Men ska vi inte tacka Magnus för att han kom och snackade ett tag med oss, så ska du och jag Kjell prata lite mer skit som vi som vanligt gör. Precis. Vi tackar stort, Magnus. Det var skitkul att du kunde ställa upp och lycka till med framtida grejer. Du kanske har något du vill göra reklam för, något som kommer på TV eller något. Ja, nej, det har jag väl inte. Det finns information på magnusbettner.com om allt jag håller på med. Så vill man veta kan man gå in där. Grymt. Ja, Tjena. men jag måste säga Magnus, du får gå in och kolla någon av mina videos så att du vet att jag inte spelar CS i alla fall. Jag ska göra det. Ja. Ja, men tusen tack. Du får ha en grym midsommar så hörs vi snart, Ja, tycker jag. detsamma. Ha det bra. Tack. Okej, vi fortsätter. Kjell, du kanske vet att Ryan Dunn, eller det går ju nu inte att ha missat, han har gått bort i en bilolycka. Och jag vet inte hur mycket du har kollat på Jackass och sånt där, men jag kommer ihåg att det gick alltid klockan 10 på MTV. Jag tror jag har säkert sett, alltså hur? Alltså jag har sett alla avsnitt av det där och man har sett alla filmer och sånt. Det är någonting, alltså det Ja. var ju så grymt stort precis när man var, kanske. Ja, vad gick man? 15, På 14. högstadiet måste det ha varit. Ja. Jag var nog 13 då kanske. Tror jag. Precis. Ja, jag tror han har något sånt också. Ja, precis. Det är lite tråkigt tycker jag också. Jag har följt Jackass sen början liksom och sett alla filmer och det är ju så här lite fittigt kanske att säga så här efteråt, men alltså Ryan Dunn var ju favoriten liksom. Han var ju skönast. Alltså han är ju faktiskt den som känns som den mest hjälpsamma. Eller den sköna killen som ändå gjorde de här galna sakerna. Ja, exakt. Men alltså det är ju svårt för man känner han ju inte på riktigt, men ändå så känner man att det är någon som man har relaterat till, även om inte han var den som tyckte, så jag tyckte inte han stod ju ändå som inte i centrum för avsnitten eller filmerna och sånt där, men ändå jäkligt tråkigt. Det känns som att de flesta som har sett mycket Jackass, vilket de allra flesta i vår ålder har gjort, då känns det som att det är många som har blivit ganska nedstämda. Jag såg nyss en video på YouTube när Bam blir intervjuad och han är ju helt förstörd. Och det Ja, känns de är så ju här, man bästa blir... kompisar. Ja, de är ju bästa kompisar och till och med, vad heter han, Bams föräldrar såg jag någon intervju med sen också. Och det känns som att han verkar vara en skön kille. Ja, Mer än det, så och sen så vet jag samtidigt. inte riktigt vad vi ska säga i den här podcasten. Det var flera som sa, vi Det snackar lite om han och det, alltså... Vi känner ju vi kan inte säga han väl att han personligt, men det är ju grymt tråkigt. Alltså det är tråkigt för hans nära och hans familj, helt enkelt. Sen får, vi måste nämna då att han blir han kör onykter och Ja. det är liksom det är jättetråkigt att någon går bort, men man måste ändå ta upp att man ska inte köra full liksom. Nej, det ska man ju Det absolut inte. är så det slutar då. Ja. Det. Till slut gör det ju det, men i USA är det ju så konstigt där. Om man då ska gå in på, ta ett sidebar som det heter. Det var i USA typ, jag kommer ihåg när vi hade varit ute, jag och de här optikkillarna som jag bodde med och typ C-Nanners. Som är, han bodde i typ norra Hollywood och vi bodde i Burbank. Vi hade varit ute och druckit en hel del, älskar jag säga. Och klockan började bli, vi bara, vi gick hem till lägenheten, satt där och tog någon liten efterfestöl. Jag ska inte säga att Adam, alltså Stina, drack nog många, men han bara, ah, nu, oh, shit, det börjar bli sent, nu ska jag dra hem. Så han hoppade in i bilen och, eller han, jag bara, what? Ska du köra? Så jag, you're gonna drive? Really? You had like, alltså han kanske hade haft tre öl och sånt där. Det är inte mycket, men ändå så här, det är tre starköl. I Sverige, om någon hade gjort det så hade man ju bara typ Ja, de hade ringt inte kunnat köra. snuten Men och de har ju sagt att det... annan promillegräns där. Jag tror du kan dricka Jo, alltså tre, men fyra typ innan du tre går eller över. fyra öl, det är också så här, det beror på en liten tid så här, men det ändå alltså, det är känsligt som fan det där tycker jag. Men Ja. det är en annan mentalitet och jag typ så här, men du kan ju göra det, du kan väl sova över här eller vad fan som helst. Så det var liksom
Det var andra, så här, dagen efter jag hade kommit dit. Sen så insåg jag att alla gör ju det ju. Så det här är som på film, att de går på typ en bar och så dricker de, så kör de hem. Alla gör ju det. Ja. Men det är ju sjukt konstigt. Och jag känner alltså själv, när man vet efter man har druckit ett par öl, så blir man ju loj. Alltså man blir ju mycket segare än vad man är annars. Ja, det, man blir, ja, precis. Man blir ju lite mer disträ eller något sånt. Så det är ju, ja, nej, sånt här gillar vi inte. Vi får helt enkelt säga att don't drink and drive, peeps. Exakt. Vi kanske går in på något lite roligare då, helt enkelt. Ja, du har ju varit på Dreamhack. Exakt, vi snackade lite med Magnus om det, men vi vill ju inte tråka ut han med Dreamhack-snack. Men Dreamhack var ju crazy, alltså... Jag skrev en bloggpost efter andra dagen jag hade varit där, när det var en kille, jag sa så här, shit vad det är mycket, alltså, människor som kommer att träffa mig och vill hälsa på mig och sånt där. Och, jag, och han bara, ah, det är inte så jävla konstigt, du är känd. Och det där, alltså det där, det vart helt, det studsade ju, jag bara, fan, jag är aldrig så här, alltså, jag gör ju bara någonting som jag tycker är grymt roligt och jag gillar att underhålla och sånt där, men alltså, det är någonting skillnad att vara en kändis. Du vet, så här, som det står om i tidningarna och sånt där. Eller som jag då, så här, någon som producerar och gör saker för skojs skull. Visst, jag älskar att synas. Och alltså det, jag är en sån där, alltså jag, helst när jag går in i ett rum så ska ju alla kolla på mig. Det är då det är bäst för, det är, du kanske känner igen det där. Jag bara, wow, jag vill, ja. Så att, men det var sjukt roligt. Det var väldigt, väldigt många som kom och typ hälsade på mig. Och så fick jag spela lite Battlefield också. BF3. Ja, berätta. Alltså shit, vilket spel. Det är så snyggt. Spelade på 27-tums LED-skärmar där inne. Och det var lite glitchigt, det var det såklart. Men de är inte färdiga med det. Det är inte så konstigt. Det är en förbeta, en alfabeta. Men det ser så sjukt snyggt ut. Alltså jag var bakom en sten. Och så såhär crouchade jag och så tittade jag upp och så såg jag två killar som såhär var prone, nu är det många ord som inte du riktigt, du vet vad prone, man såhär kryper och jag bara såhär, burst fire, jävlar vad mycket tv-spelsord där nu, burst fire där, jävla de två med min AK, såhär jag bara brr, brr, brr. Och så jag bara, det såg så jäkla verkligt ut, jag bara shit. Så att nu sitter jag och funderar lite hur jag ska kunna spela in såhär aslånga Battlefield-matcher från min PC, för alltså när jag frapsar nu så får jag hur stora filer som helst, så det börjar bli ett litet problem för mig. Ja, jag kan förstå det. Men alltså, du tror det kommer bli en riktigt stor hit eller? Det kommer det, alltså definitivt så kommer det vara sjukt många som spelar det. Jag hoppas verkligen att det går att göra YouTube-vänligt, för det är ganska viktigt nu tror jag. Jag tror att de flesta som gör spel har insett att shit, Call of Duty-matcher blir 7-10, 5-10 minuter kanske. Och det är väldigt vänligt att bara lägga upp den direkt, kommentera och klart och betart. Men så vi får se hur Battlefield löser det där. Men jag tror ändå det är massor som kommer spela. Och nu ser jag verkligen fram emot att spela den. Vet du när det släpps? Oktober, va? Tror jag. Ja, det, men, betan släpps i fan är det, september tror jag. Augusti. Okay. Ja. Men det är Modern Warfare 3 på gång också, eller? Om jag är lite insatt. Exakt, Modern Warfare 3 kommer ut den 8 november tror jag. Fick du testa det eller? Nej, det har jag inte testat överhuvudtaget. Men jag har ju sett trailern och sånt där. Och det ser ut att vara likt MW2. Vilket, alltså det gör inte mig så mycket. Det är ändå ett nytt spel som jag kommer tycka är förhoppningsvis grymt roligt att kunna komma och springa omkring och så här snipa och sånt. Så det är det jag hoppas. Ja, ja det verkar, till och med jag kanske ska ta och testa det här spelet då. Battlefield 3. Ja, det tycker jag. Ja. Det är, alltså så vi kan spela online och snacka skit samtidigt. Annars kan ju du hålla dig till Geometry Wars, vilket... Ja, så du vet att jag hade slått nytt passivism-rekord. Nej, vad har du för något? 627 miljoner nu. What? That's crazy! Det är nice. Vad sa du? 1 miljard innan sommaren är slut. Ja, det tycker jag definitivt. Ja.
Då står det i mitt schema här, dance moves. Jag undrar vad du vill. Jag vet inte, jag ställde en Facebook-fråga på Facebook från mitt tapes-page där. Så var det flera, så frågade jag lite, vad ska vi prata om? Och då var det många som sa såhär, dance moves, hur har du lärt dig dina dance moves? Jag har ju dansat lite i min senaste Ja, du kopplar lite. videologs där. Och jag vet inte, det bara kommer så här. Alltså, jag har ju övat lite hemma och så har jag ju dansat, blev en gång med en tjej som pluggar dans på skolan. Och jag insåg att jag tycker det är sjukt kul, alltså det är ju fan fett att kunna det där. Så jag funderar på att bara lära mig lite till och så där. Så man kan typ Alltså, dra några moves på krogen, bara oh, fast. ja, men på krogen är jag en sån som dansar, då jag är så jävla dålig på att dansa. Så är jag full så kan jag ju släppa lös liksom och typ veva med armen, men annars är jag så fruktansvärt Stel. vad ska man, ja, stel och väldigt vit i mitt Vit. vidrörelseschema. Ja, ja, men du vet, white man can't jump-faktorn kom in lite på med mitt dansande. Jag tycker det är ju... Jag var ute i tisdags, då var vi på en nattklubb och då, det var ju sånt jävla korvkarglas på den här jävla klubben va. På dansgolvet, 20 killar kanske, 3 tjejer. Och Hård ja, och valuta alltså. det var riktigt dåligt. Så visst, alltså man kan ju stå och dansa med sina kompisar såhär, men är man ganska nykter så är det ju jävligt såhär, man bara, vad fan står jag och gör? Ja men alltså jag på något sätt så antingen om man ska gå ut, om det är en sån här förfest eller man sitter hemma hos en kompis och bara tar en öl jag bara vara socialt så här. Då tycker jag, då behöver det inte alls vara några tjejer alltså on site som man säger så, on Nej. location. Men går man ut, då tycker jag nästan meningen med att gå ut det är att få ragga brudar. I alla fall kunna se att det finns brudar i närheten så här. Ja, jag håller med dig, men man är ett ganska gött så här grabbgäng och har mycket att prata om eller så här mycket gemensamt och tycker om att ska upp, då tycker jag det är rätt lugnt att gå upp. Och sen när man har fått i sig rätt mycket och det är kanske 1-2 timmar kvar utav den här krogrundan, då är det ganska kul att vi har gjort det flera gånger, att vi går på gemensam jakt eller vad fan man ska säga. Gemensam jakt. Ja, exakt. Nej, jag förstår. Alltså man bara, nu hittar vi några tjejgäng eller sådär. Men ja, nej, jag förstår precis hur du menar. Jag var ju på Dreamhack efter festen där för utställarna och vad man ska kalla det. Så var det ju också, det var ju typ 100 killar och 3 brudar där också. Så att, men det var ju en galet snygg brud. Nu är det roligt, om hon då lyssnar så blir det jävligt kul. Alltså hon var ju typ riktigt tabalicious kan man säga. Så jag hade en sån här cockblocking fight med en kille som också var typ intresserad av henne. Alltså, det Jag hatar var... såna. Vad sa du? Jag hatar de där killkompisarna de har som är ganska sköna och nyktra, Nej men men alltså som när de han dricker kände... lite. Jag kände inte den människan. Aldrig Nej, träffat honom förut. men det finns ju, man har ju några sådana kompisar som tycker det är roligt att kockblocka för en och inte kan ta att man får ett ge med en tjej liksom. Jo, men ja exakt. Ja, men det är ju så här, då inser man ju att de polarna är inte så jävla roliga att gå ut med, så då kanske man inte bjuder in dem till nästa förfest helt enkelt. Ja, Ja. det måste börja göra det nästan. Men tjejer, det känns ju som tjejgäng går ju inte ut för ragga, eller vad tror du? Jo, eller grejen är att tjejer så här, de bara ah, alltså killar är så jävla... Okej, nu är det fördomar här. Alla tjejer där ute, skriv ett hatfullt brev om ni tycker att jag är dum i huvudet efter det här. Vi kan väl fråga hon Jossan där på som lyssnar på vår Ja men jag har sett podcast. faktiskt, det finns fler tjejer än en som lyssnar faktiskt. Det är jag helt över, eller det vet jag med Det är säkerhet. ju roligt. Ja, så Det att, men typ så här, tjejer de bara, killar är så jävla dum i huvudet. Vi är är bäst!